E4 Förbifart Stockholm kommer att binda ihop norra och södra Stockholm, minska sårbarhet och störningar i trafiken och skapa nya vägar för människor, varor och tjänster. Den ger en restid från Kungens Kurva till Häggvik på cirka 15 minuter. Ett komplext projekt som passerar under många känsliga miljöer. Den går under naturreservat, under världsarv, nära bebyggelse, nära trafik, i trafik också. Så hela det gör att vi bygger en väldigt känslig miljö. Vi har sprängt ut 50% av tunnelsträckan. Så det är klart att när man väl har sprängt ut tunneln så är det mycket arbete som återstår innan man får en färdig anläggning. Vi gör ungefär 800 meter tunnel per månad. På trafikplatserna så pågår det arbeten längs hela sträckan. Vi har 9 entreprenader igång som har kommit ungefär halvvägs. Det har under många år pågått jord- och bergschakter. Nu bygger vi betongtunnlar som ska ansluta till våra bergtunnlar på i princip sett alla ställena. Vi har sedan i våras jobbat med en ny tidplan och en ny kostnadsprognos för projektet. Vi kan nu summera den tunneldrivning som har gjorts så här långt. När vi gör det så konstaterar vi att vi kan räkna med att vi kommer att öppna för trafik på det här projektet 2030. Det är totalt 4 år senare än vad vi inledningsvis hade tänkt oss. Och det beror på 3 orsaker. Den ena är att vi har hävt ett kontrakt som vi hade på Lovö. Det gör att projektets utsträckning och byggtiden förlängs ungefär 2 år. Sen tittar vi också framåt till kommande Mälarpassagen och vi har också mer injekteringar, alltså tätning av berg, än vad vi inledningsvis har tänkt oss. Det gör också att projektets tidplan och byggtiden förlängs ungefär 1 år. Vi har också nu handlat upp våra leverantörer vad det gäller installationsarbeten och alla de tekniska installationerna. Och där ser vi att testning, provning, installation och att säkerställa en teknisk anläggning är ett jobb som man inte ska underskatta. För det lägger vi på ytterligare 1 års byggtid på vår tidplan. Och det här är ju naturligtvis ett tråkigt besked att lämna. Samtidigt är det vår uppgift att hela tiden göra den bästa bedömningen och mest professionella bedömningen av när man kan öppna för trafik och berätta om det. Och det har vi gjort här nu i november. Tittar man på kostnaderna för projektet så har vi idag 34,4 miljarder i nationell plan. När vi har gjort våra sammanställningar så ser vi att den siffran behöver justeras med 3,3 miljarder till totalt 37,7. Något vi också har berättat om här nu i början på november. Börjar man nu i Söder och tittar på Kungens Kurva, så där har vi nu kommit väl igång med de stora betongkonstruktionerna. Här har vi gjort ungefär hälften av alla de betonggjutningar som ska göras, av de totalt 85 000 kubik som så småningom ska produceras här. Anslutningen söderut och norrut, de delarna är mer i sitt uppstartsskede, men vi har nu kunnat ta också några av de permanenta trafiklösningarna vid Lindvreten i drift faktiskt, och där trafikerar nu bilar den slutliga anläggningen. I tunnelbygget under Mälaren har vi tagit oss igenom den första utmanande passagen med våra arbetstunnlar. De når nu över till ön Kungshatt från stranden i Sätravarv. Vi bygger nu vidare på huvudtunnlarna som ska gå under Kungshatt samtidigt som vi fortsätter arbetet med huvudtunnlarna i Mälarpassagen. Ekerövägen ska breddas med ytterligare ett körfält. Här i tillflykten ska en av de 2 trafikplatser ligga som ansluter Ekerövägen till tunneldelarna. Här förbereds berget för att ytterligare ett tunnelrör ska byggas i Lindö tunnel för trafik mot Ekerö. 2 av 3 entreprenörer är kontrakterade och upphandling pågår av en 3:e. Sen vi hävde kontraktet med förra entreprenören i mars i år så har vi nu jobbat med att ställa arbetsplatsen i ordning och förbereda för nästa entreprenör, och där pågår upphandlingen. Den upphandlingen kommer att pågå här nu under vintern, och tidigt nästa år så hoppas vi och tror vi att vi har en ny entreprenör på plats. I Vinsta så bygger vi en anslutning av förbifarten till Bergslagsvägen. Det ska bli 2 cirkulationer, en vid Johannelund och en vid Skattegårdsvägen.
Men innan vi kan bygga cirkulationerna så måste vi flytta på en hel del ledningar som är befintliga i det här området. Och det innebär att vi också behöver ha en hel del trafikomläggningar. Här i tunnelns norra del spränger vi under hösten vertikala schakt för de till- och frånluftstationer som ska förse tunneln med luft. Hålen är cirka 40 meter djupa och ansluter till ett stort stationsutrymme under jord. I arbetet med tunneln används ett uppdaterat koncept för tätning och förstärkning av berget eftersom mer vatten än förväntat läcker in på några delsträckor. På vägbrobygget i Hjulsta är den södergående huvudbron klar sedan i våras och nu gjuter vi den 6:e av 12 etapper av den norrgående huvudbron. Vi bygger ungefär ett brospann var 3:e vecka och just nu så kan man se att vi är framme vid cirkulationen vid E18. Och det innebär att vi får stänga av nattetid E18 så att ingen riskerar att skadas när vi flyttar formen. I norra Hjulsta ska trafiken gå ner i tunnel igen. Här har vi gjutit nästan alla bottenplattor för tråg- och betongtunnel och sprängt ut 20 meter av bergtunneln. I Akalla pågår ett intensivt arbete med gjutning och armering i bygget av en betongtunnel, det vill säga ett tak över den 6-filiga motorväg som ansluter till Akalla bergtunnel. Vi har nått en stor milstolpe nyligen där vi då har gjutit klart alla bottenplattorna. Och en av de största gjutningarna har inneburit att vi har jobbat från 6 på morgonen till klockan 2 på natten. Vid trafikplats Häggvik fortsätter arbetet med att bygga nya vägar och broar för kommande av- och påfarter till E4 Uppsalavägen, Norrortsleden och det lokala vägnätet. Under vintern och våren så kommer vi fortsätta vara ett projekt som engagerar många duktiga medarbetare. Vi engagerar många duktiga entreprenörer och leverantörer. Det kommer också vara ett projekt som fortsätter att märkas. När vi fortsätter att jobba vidare med att färdigställa den här trafikleden som ska binda ihop Stockholmsregionen mellan norr och söder och göra trafiksituationen både tryggare och smidigare i storstadsområdet.